Får man ta ditt gräs? Mm. Nej, man får inte ta stormors gräs. Tog hon ditt gräs? Yeah. Har du tagit tantens gräs? Det där är kattgräs, förstår du. Ingen hyfsar sen den lilla. Tjaffi, du är så fin. Älskling. Issi, sitt. Tjaffi, sitt. Tjaffi. Tjaffi, sitt. Kom, sitt. Sitt. Åh, så duktig. Nej. Fila. Där, så ja. Du är din grundposition, du. Lägger den där. Oj.